Hejsan, hejsan. Det här är Ranch Simulator nummer 25. Har vi gjort 25 avsnitt? Märkte jag nu. Det har vi. Det har vi faktiskt. Fan, den där jäveln ska dö sen. Ja, har du laddat? Nej, det har jag inte gjort. Det ska jag göra sen när vi är framme. Vi ska sälja ost och en såg just nu. För vi har tänkt att börja såga lite i skogen. Vi ska köpa en supersåg. Är det ost som är bakpå? Jajamän. Det är det. Vi ska se hur mycket vi får för det. Det är getost med ägg och mögel. Ja, jättedyrt och fint. Jag hoppas att det är bra pris. Mm. Lägger den där. Ja. Så, det var curd och chicken sausage. Okay. Det, men vi kan sälja av några stycken i alla fall. Vi får, jag kan sälja den som är dyrast. 750 får vi för den. 750, det är en såg. Nej, jag sparar den. Den tar vi när det blir dubbelt. Ja, för den får vi ju mycket mer för då. Vad kostar en såg då? Det vet 750. Jag det kostar, okej. Okay. Vi behöver 1500. Så vi behöver 1100 kronor till behöver vi. Ja, då måste vi sälja allt. För jag får 1480 för allt det här. Och nej! Så det är kanske inte värt. Har vi något annat att sälja? Jag vet att det ligger döda djur på en jäkla massa ställen. Ja. Och sen har jag den här sågen som vi inte får ett par kronor för. Ja, ska vi låta osten stå kvar? Vi kan tänka på det här. För jag menar, det är liksom nästan 3000 spänn ifall vi skulle sälja den på rätt då. Ja, vi tänker på det. Ja. Vi väntar lite. Ska vi ta med en kylväska? Ja, det gör vi. Och så går vi och tittar ifall vi hittar några döda djur. Ska vi sälja lite olja kanske? Vi kanske bara ska köta sånt. Vi har ganska mycket olja. Vi kan sälja 4 tunnor. Då är ju 2000 spänn. En tunna är 1000 spänn om du säljer. Ja, just det. Det är sant. Då säljer vi olja. Ja, skjuta där. Ja, men jag måste ladda om först. Jag kan. Jävla arset. Oj. Dålig jag var. Nej. Ja, stack bakom kullen! Ja, men vi har massa kött ligger vid oljan, vet jag. Ja, vad bra. Och här. Där var den björn jävel som ligger och dansar. Den kan vi ta med. Vi kan ta med den. Ja, men han är så stor. Ja, det är sant. Han är jäkligt stor. Ja, en bamsing till björn. Jag lägger det på asfalten här så länge. Vi kan svänga förbi direkt. Ja. När det är så nära. Och så sista köttet där. Bakom så jag lägger den där. Jättebra! Nu är jag fan redo. Nu kör vi! Let's go! Wee! Oj, vad jag skuttar från tillbaka. Och kan du inte sitta still? Tror vi får mycket för det här. jag kommer inte ihåg vad det är per bit. Är det 15 spänn per bit? Ja, kanske. Jag tror det. Nu ska jag inte sälja osten bara. Nej. Wild meat, 15 spänn per bit. Det var 15. Ja. 60 easy cash där. Ja, för fan. På en död björn som har legat där och marinerats i regnet. Ja, precis. Men då räcker det om vi säljer en tunna. Det blir ju skitbra. Ja. En tunna. Om de inte har fixat det, men det tror jag inte, för de har inte uppdaterat så här jättefrekvent. Nej. Jag kommer inte ihåg vad de sa när det här skulle släppas. Jag får mig att de har sagt något datum. Ja, det ska du göra. Vi kör ju Unstable Branch. Ja, precis. Det här är ju inte en officiell version av spelet som vi kör. Så man kan skjuta mig själv igen. Det hade ju varit hysteriskt. Ja. Jag har ingen aning hur det gick till, men det hände bara. Nej, jag vet inte fan. Så långsamma tycker inte jag skotten är. Nej. Där ligger björn. Ja, men två stycken. Skiter dem tills vi hittar en låda. Ja, precis. Tar vi med oss tunnorna bara här. Ja, det räcker med en. Ja. Hold to transfer. Ska vi ta två då? Vi har 1700 nu. Vi har så det räcker. Ja, men då så. Okej, let's go. Om du kan sälja dubbelt. Ja, det borde jag kunna göra. Ja, det har du kunnat gjort varje gång utom... Oj, vad liten du blev! Vad liten du blev! Ja, jag åkte fram! Det är kul att det blir synkat också, att båda ser det där. Ja, det där är ju sjukt rolig bugg. Det hade varit kul ifall den fastnade, så man var så där liten sen. Ja, alltså. Men jag tror att jag bara sköts fram, var det inte det? Nej, jag tror du var så liten. Jaha. Du krympte. Ja. Jag tror du var här faktiskt. Ja. Nu ska vi sälja! Kryper iväg. Fick sälja ont i benen. Ja, sälj sågen också. Ja. Två olja kan sälja. Ja, då så. Och table saw. Och sen köper jag här då. Luxury. Ja. Två stycken.
Ja, dos. Så. Fan vad nice. It's been båt. Lämnar vi tillbaka tunnan och sen tar vi med två soppadunkar. Ja, det blir bra. Soppadunks. Och sen ska vi såga sönder våran skog. Och det ska vi göra bara för att kunna lätt åka över. Så vi lätt ska komma ut från våran ranch. Ja, precis. Så vi inte behöver flippa på de här osynliga hitboxarna. Ja. Och det kommer ju också ge väldigt mycket byggmaterial. Mm, såklart. Det är ju trevligt. Ja, älskar't. Så det blir ju två igen. Men då tar vi med sågaren ut i skogen och sen såga på plats. Ja. Det måste väl vara enklast. Två igen, det är en sån riktig killgrej. Man vill inte ha två produkter, man vill ha allt igen. Ja, ja, det är alltid samma, det är det bästa. Ja. Så, en dunk, två dunk, båda är fulla. Nu ska vi bli fulla. Ja, just det, lämna av den där också. Ja, det är väl lika bra kanske. Ja, så. Nu ska vi bli fulla. Rätt ja. Ut i skogen. Ja. Hinka sprit och leka med motorsåg. Sprit ska vi dricka. Hurra! Då ska vi nog kolla här när vi åker ifrån butiken. Vart vi ska skövla skogen. Alltså, det låter ju asroligt. Dricka sprit och leka med motorsåg. Ja. Det låter som någonting man gör i Ryssland. Ja, det tror jag man gör. Fast där då har man inga benslut. Nej, nej, precis. Det är nog så det slutar. Mm. Men det är nog kul innan. Ja, man tycker det är riktigt roligt tills något går illa. Och då skrattar man lite åt det också, tror jag. Ja, för att det gick så jävla dåligt. Ja, vad fan håller du på med Igor? Alla ja. Heter så i Ryssland, tydligen. Ja, och Vladimir. Ja, just det. Vladde. Här någonstans. Vladde, ja. Här, för det här är ju butiken. Ja. Där har vi den butiken, man köper djur, ja. Ja. Och då vill man ju köra rätt ner med djuret här, ja. Man vill ju åka där det är inte så jävla knöligt. Ja, så rätt ner här. Ja, men här blir skitbra. Och så kapar vi av den nere, ja. Ja. Oh, stanna. Jag tar en såg. Och så ser vi här då. Vägen ner. Ja, men jag vet inte om du får kapa ända där borta. Jag tror inte det. Va? Nej. Nej, det får jag inte. Så du måste bara kapa ner för kullen? Ja, jag tror det. Ja. Varför ställde du bilen här uppe? För att linea. Nu vet jag inte ens vart den tog vägen. Så jag ser vilken väg. Ja. För den står liksom linead rakt ifrån. Ja, men snyggt. Okej, okay. Jag hämtar våra sån där... Bensindunkarna. Ja. Kan den stå där en liten stund så hämtar vi den sen när vi har fimpat träden. Ja. Men härifrån ser du vårt bygge, va? Ja, härifrån ser jag. Och här uppifrån med. Det tror jag nog. Ja, det spelar väl ingen roll. Men jag tänkte så du ser vad du linar på. Ja, men det, vi fixar här. Här får jag inte såga. Får du inte? Nej. Eller måste man ha någonting i handen? Nej. Nej. Fan, du får inte såga ett skit här ju. Den här får jag kutta. Den är borta. Vi kuttar så många vi får då. Ja, det precis. Och sen är den här jättesnabb, den här sågen, va? Ja, den är väl dubbelt så snabb som den förra. Dubbelt. Jag har ingen minne av att man tar fram yxan. Jo, ja. Jo, men det gör man. Man hugger liksom. För men att man typ slog med kofoten. Här var ja, det kanske man gjorde kanske på förra. Varför jag med det? Eller så har jag kört så mycket i första person så jag aldrig har sett det liksom. Ja, jag kör bara tredje. Ja, jag gör faktiskt jag med nu tror jag. Det här är inte ett bra första personspel för att det är så här animationer så att han rör sig lite då när man inte vill. Ja. Och då funkar det inget bra i första person. Man grejer i vägen. Där man håller i vägen. Ja, det är det. Men det här blev ju mycket tommare i alla fall. Det här blev mycket, mycket bättre. Och redan nu har vi kopplat av så jävla mycket så att vi kan åka här. Ostört nästan. Om vi håller oss mellan de här två träden. För här är det ju jättemycket plats. Ja. Har du kört ner bilen? Nej, var fan står bilen? Där står bilen. Där. Så här är det ju skitbra med plats. Vi skulle kunna typ sätta upp en liten... en gate så man ser vart man ska åka igenom. Typ ja, slalompålar. Ja, någonting hade jag velat byggt där som man ser. För att annars kommer man ändå åka åt fel håll. Ja. I alla fall här. Från butiken tror jag det är lättare. Men härifrån så tror jag att man kommer åka fel. Det tror jag också. Ska flytta på sågen här. Så.
Flytta på sågen. Skattefria sågen. Han flyttar på sågen. Jag flyttar på sågen. Då kommer man åka här. Och sen upp. Däråt, okej. Okay. Ja, precis. Får vi se om man kommer upp där. Det kanske vi skulle prova också. Men det borde man göra. Och jag kan förbygga en foundation. Så där går gränsen typ. Är det där? Sen får du inte bygga längre. Nej, precis. Jag tar och bygger en foundation så långt ner jag kan. Ja, ska vi bygga två stycken foundation? En så här på varje sida. Och sen gör vi pelar upp på dem så att det blir som en jättegate. Ja, det kan vi göra. Då är det Q. Så. Så om du linar dem då? Om ja, just det. Snappar ihop dem. Ja, då måste jag bara kan vi veta hur långt ut jag kan, åt vilken vinkel jag ska ha. Då kan vi bygga dem. Då kan vi göra som en bit ovanför sen om vi känner för det. Mm. Gör så där. Kan jag kapa den här? Yes! Fan, skönt. Kunde du? Vart med det? Då måste det där varit på gränsen. Ja, det här tror jag. Nu ligger det grejer i vägen. Här då kanske. Så här kan man. Här kan vi åka. Ska vi ha det här som. Vad är det där? Det är tre. Ja. Ska vi ha det där som emellan då? Jag tänker två emellan. Så vi tar bort den och den så. Så sätter vi stolpar så här. Och så åker man rätt upp här bara. Ja, ja. Ska vi typ göra. Ja, men så kan vi göra. Vi får ta bort den. Nej! Oj! Ah! En är kvar. En är kvar. Ja, precis. Men jag får sätta ut så här. Så vi får köra den. Så. Däremellan får man köra. Ja, det blir nice. Då har man mycket utrymme om man ska köra större också. Ja, om vi kör de här djurtransporter, de där. Ja. Och lastbilen måste ju komma under. Ja. Jag tror att den är fixad nu. Faktiskt. Ska vi... hur gör vi det här då? Ska vi bygga väggar så det blir en pelare upp, eller? Ja, det var väl nog så jag hade tänkt i mitt lilla huvud i alla fall. I ditt lilla huvud? Ja, precis. Med det lilla huvudet tänkte jag. Den ska man aldrig tänka med. Nej. Då blir det bara dåligt. Det blir inte bra. Titta här. Ska vi köra tre högt och sen försöka sätta en vägg emellan där uppe så att det blir som en... Ja, för nu är de linade. Ja, precis. Så nu kan vi bygga ihop dem. Det är det som är så bra med att lina. Egentligen borde man lina allt som man bygger i hela basen. För då kan man alltid bygga ihop det. Ja, visst. För det här borde vi ha planker till. Det tror jag väl. Vi får väl det nu. Om inte annat. Ja, precis. För det här kostar ju inte så jäkla mycket. I'm coming with the planks. Och ska vi måla den så här svart och gul? Ja! Det är tufft. Man verkligen ser den. Så det är farligt. Ja, det är antingen svart och gul så här varning. Eller vit och svart som är mål. Det är också bra. Det är också lite roligt. Pop. Nu är ett torn klart. Ja. Då vill man inte hamna med bilen i den där. I mitten av tornet. För då kommer man inte ut. Va? Nej, precis. Men den här är ju inbyggd. Jag tror inte det finns någon risk att man hamnar med bilen i tornet. Jag vet inte hur jag ska komma in i tornet. Nej, men då man flyger så jävla mycket, tänker jag. Ja, du tänkte så. Har du mer plankskid där borta? Ja, lite grann. Jag tror nu måste vi göra en sån här liten, ett litet golv emellan här, annars får vi inte sätta. Ja, för fan. Göttans bananers. Fan, här blir ju coolt. Ja, det tycker jag. Ska vi sätta upp några fler sån här så vi vet att man kan åka igenom? Ja, men vi vill väl åka åt fler håll. Mm. Det vill man ju. Fan, nu när jag tittar, man skulle ha haft en högre. Det är väl bara att bygga högre. Om du kommer och tittar här. Ja. Skulle den inte ha varit ett steg högre? Den är ganska jävla hög ändå. Jo, den är jättehög. Jag tänkte bara på proportionerna. Ja, men det kanske ser bra ut. Jag vet inte. Alltså, det är ganska rejält. Det är fan bra ändå. Vi köper det där. Ja. Vi behöver ju planker till sidan på din också. Ja, precis. Vi har en stor drös med logs inne på gården. Ah, som ja, inte ja. Har kapat upp än.
Då går vi och tittar på det. Ja, dit skulle vi kunna ta en såg och fimpa upp det så att det blir användbart. När man säger fimpa, då tänker man ta bort. Ja, precis. Vi tar bort högen och gör den till plankor. Aha, okej. Du tänkte så, ja. Ja, men då försvinner högen. Jag börjar ta bort lite träd ändå i vårt lilla närområde. Ja, du köttar mer alltså. Ja, men jag tänker de är i vägen. Vi kommer köra här en del. Ja, det lär vi göra. Och vi kommer alltid krocka i träden. Ja, oh ja. Garanterat. Så känner jag. Det är bra att man bara vecklar ner den i en låda. Ja, det är jättesmidigt. Men då kan jag hämta bilen nu. Ja, prova den. Se om man inte kan bygga där uppe. Ja. Ja, det är lite synd att man inte kan bygga vart man vill egentligen. Mm. För att då hade man kunnat gjort... Vi hade kunnat gjort en träväg hela vägen bort till... Ja. Med hopp och skit. Ja, en sån parkourbana. Och väggar som man bara behöver trycka på W för att åka fram. Ja, ja. Ja, ja, det hade varit nice. Ja. Men det här är... Bort till den där högen där borta då. Hej, kul. Kul gameplay där. Ja, för fan. Vilken fin gate. Jag är jättesnygg. Ja. Ta en liten... Ja, här måste vi kapa ner träd också. Det var svårt att åka runt... Vårt odlingsbygge. För det är jättemycket träd här. Jo, här måste vi fixa. Odlingsbygget? Ja, jag fastnade i allt möjligt här när jag åkte runt. Det var jättetrångt. Och så ligger en hjort här med som är död. jag älskar att det ligger döda djur överallt. Så jag är lite blandat här med saker som är i vägen. Ja. Jag hade önskat att man kunde ha en hopper här och bara slänga in träden. Ja, ja. En typ en sån här, vad heter det? Ja, men typ en jätte, en sån här som gör spån. Mm. Ja, en flismaskin. Ja, en flismaskin. Tack fan helvete, det satt långt in. Fan helvete. För det hade ju inte varit jättekonstigt att haft här. Man höll ändå på med trä. Ja, och lite allt möjligt. Det finns ju gräsklippare till exempel. Det är ju nästan flismaskin fast för gräs. Ja. Gräsflis. Ja, så egentligen så borde det finnas. Ska se om det här känns bra. Ja, du får väl provåka. Ja, det kan jag göra. Se hur det är. Från båda hållen. Ja, såklart. Jag kör ju ner snart med bilen där och så testar jag. Ja. Hade du gjort de blankerna? Tornen jättehöga, då hade man sett dem ifrån butiken. Så hade man kunnat börja linea redan där borta. Med bilen. Men då tror jag vi behövde ashögt. Du. Vi tar och sätter planker där, planker här. Nu ska jag köra. Har du tagit bilen från kullen? Ja, det har du. Ja, ja. Då tar jag en annan bil. Du. Och flera mil. Vart ska jag lägga av den här sågen då? Då får jag sätta här vid allt material vi har. Så vet jag att jag har den där. Allt material? Ja, då vet jag att jag har en såg där. Sådär, då tar jag och tar en... Fan, ska jag ta den här lilla gula bilen då? Ja, när man gör det. Se om du kommer upp med den. Ja, det tror jag. Det tror jag med. Nu kör jag igenom gaten! Ja! Jävlar, vad bra det går! Och så upp för kullen här bara... Vum, zoom. Och då är jag framme vid djuraffären. Blev det färdigbyggt där borta? Jajamän! Jaha, alla väggar alltihopa? Ja, skvin! Mm-hmm. Och sen när man ska köra ner då? Då är det bara tutta fjuttret ner här antar jag. Så ska vi se om vi kan träffa gaten. Jag vet inte vart den är. Nej, jag missade gaten! Ja, det var det jag menade. Att man skulle ha sett den högre ifrån. Ja. Ovan ifrån kullen där. Så man kunde styra emot den. Där jag åkte innan. Ner nu, där får man inte ta bort träd heller. Nej, precis. Så vi kan inte göra någonting där för att markera. Nej, vi kan liksom inte visa på något vis att det är en gate där och att man ska ställa, att man ska linea upp sig. Nej, det enda vi kan göra det är att göra gaten superhög. Ja. Det är det enda vi kan göra, men den där kullen är ju jättehög så att den hade behövt varit hysteriskt högt. Jag får bara lära mig vart jag ska köra upp. Här, ja, precis. Jag tror man måste lära sig det, ja. Ja, precis. Här bredvid vägen, där du kör nu, ja. Precis. Vi kan köpa typ så här åkgräsklippar och ställa ut här.
två stycken och så får man åka emellan dem. Det är fan ingen dålig idé. Eller, finns det något annat som är större som man kan stå stilla? Men gräsklippare kanske är billigast. Det är nog fyrhjulingen i så fall, tror jag. Ja. Den tror jag är rätt billig, typ en 500 eller något. Ja, kolla! Jävlar. Goal! Fan, vilken fart. Ja. Och det ligger en planka kvar. Do you want it? Ja, det vill jag faktiskt. Jag är jättenöjd med den här gaten. Det har varit ett väldigt givande avsnitt. Ja, det har det absolut. Och den där lever ju måla också så att den passar in i allting annat. Ja, vi kan måla den blått så blir det Watergate. Watergate. Eller orange, Burning Ring of Fire. Ja, just det. Som inte är en ring, men nästan i alla fall. Ja, nästan. Tack för att du kikat. Hörs i morgon. Hej då! Hej då!